en hel sommar. Fan, det var nästan spia. Hej och välkomna till Heta snackisar, programmet som förenar hetta med nöje. Jag heter Anton. Och jag heter Adam. Idag gästas vi av Västervikarna som slog igenom 2014 med låten UFO. Och de har nu miljoner streams på Spotify. Välkomna hit, Vigeland. Tack så mycket. Trevligt att vara här. Trevligt att ha er här. Skräckblandad förtjusning. Det är nästan lite varmt i rummet. Ja. Mm. Det är varmt i rummet. Och det är de här som utsänder värmen, ska vi säga. Precis. Ja, då är första frågan då. Ni gjorde UFO. Tror ni på UFO? Ja, såklart. Ja. Det måste ju finnas. Ja. Universum tar ju aldrig slut. Nej. Sådana där samtal har vi. Ja, vi kan sitta. Det är den enda frågan som behövs. Men då är vi klara. Ja, då klarar vi. Ja, vi klarar det. Vi kan gå in djupare. Ja. Vi tar oss snurr först. Det gör vi. Tanken med den här lilla liksom paletten med chips framför oss här är då att varje chips har preppats med såser från de här fina där. Mm. Så tar vi ett snurr på den här. Mm. Och den liksom pilen man får på sig. Alla käkar samtidigt. Jag tror alla käkar samtidigt, ja. Okay. Mm. Så att börja du och ta ett litet försiktigt snurr här. Så snurrar vi. Ja, nu blir vi där jag är först. Lite där. Ja. Snurra försiktigt bara så att den inte är såja. Så ja. Perfekt. Okay. Den där ser lite blöt ut. Jobbigt att veta vilken som... Den här måste det vara för mig då. Ja. Då tar vi alla och så skålar vi. Men vad fan, vilken ska jag ta då? Du får välja. Jag tar den. Den här ser ut som en sån här skål. Den skulle du kunna ha. Åh, fy fan. Det är inte så. Jag tror jag fick ettan faktiskt. Men den är ändå stark också. Vad fan var det där? Ert artistnamn Vigeland, var kommer det ifrån? Vad är Vigeland? Liksom? En tv-serie Arrow. Mm. Okay. Har du sett det? Ja. Så är han en vigilante, säger de. Ja. Okay. Och så tog vi det och bara satte det på slutet. Det betyder nog inte. Att du dör. Du får prata. Ja, men jag kör. Men för oss betyder det inget egentligen. Det är bara ett coolt ord. Hur klarar ni första rundan här? För mig är det ganska lugnt alltså. Jag måste ha vatten. Vill du ha lite glas? Ja. Mm. Det är mjölk. För vatten hjälper inte alls. När ni är ute och spelar. Mm. Ja, och så spelar ni, man spelar i alltså, samma sätt ganska ofta. Ja. Känner ni att ni tröttnar ganska fort? Ja. Ja, exakt. Så du byter hela tiden. Byter minst en gång varje vecka nu för tiden. Hur är det? Förr gick det så här. Du körde samma sommar. Men sen när man kommer upp i lite högre nivå så måste man... Och känner att det är vårt ansvar att byta och vara fräscha och så här, ha nya låtar. Även att alla inte har hört det sättet så känns det ändå bäst för oss att så här, stay fresh liksom. Okay. Det är det vi spelar. Ska vi ta ett snurr till här eller? Ja. Jag hade tagit en minisnurr alltså. Då får jag ta den igen då. Skål. Skål. Dreglar ni eller? Ja, inte än. Den här var nice. Ja, den var lite starkare. På tal om käka då, hur äter ni ute när ni är ute? Jag smakar lite mint. Hur käkar ni när ni är ute på turnélivet? Den drog ner i halsen. Alltså, i början så käkar vi bara så du vet, finkött och så här. Okay. Du vet, gå ut och käka mat, men nu försöker man köra sallad och fisk och lite sånt där. Den måste vara starkare va? Jag ska se för mig. Jag får lite där mjölk. Du fick den sagt, den kommer den, för du fick den här. Och den, den kommer den ett tag. Oj! Ja, det gör ont där. Och den såg en min. Alltså, är man ute så tror man ju att det är liksom snabbmat hela tiden. Det eskalerar det här. Ja. Snabbmaten eller det här? Vi försöker skippa snabbmaten. Ja. Men vi hade en period när vi käkade donken. En hel sommar och drack sprit och då blev vi... Ja, jag tänker bara på det här nu så jag kan inte... Nej, det är det som är lite, det är det som är tjusningen den här, men... Jag gråter. Ja, jag ser. Åh, fy fan! Så hade det slut ju. Det bara dregla. Det är inget att göra än att vara snurr, va? Ja. Börjar känna lite så här flummig i huvudet? Ja, men det är typ skönt. Varje andetag gör ju ont. Ska vi snurra igen eller? Mm. Då har du inte fått den värsta än. Jag vill inte ha den värsta. Jag snurrar. Det räcker nu. Det är inte samma va? Jag vet inte. Skål. Fan alltså. Det är så blöt lite här. Nej. Jag tror vi är så kring det. Va?
Ja, men jag ska inte dricka. Men hur mår du nu? Allmänt eller bara nu? Ja, nu. Just nu. Alltså, jo. Det är... Du börjar se lite rörigt. Ja, men det är... Den här typen av musik som ni gör, ja. Det är väldigt populärt nu. Det ser ut ganska mycket som musik. Har det någon gång hänt att ni hört en låt och känt att fasen, den skulle vi gjort? Alltså, den var så här, nej, den är så här drömlåten att ha. Nej, det tror jag inte. Vill vi göra en sån låt så gör vi typ en sån låt. Okay. Ungefär. Lyssnar ni på ny musik och känner att det där var snyggt? Eller känner ni bara att de gör sitt och vi gör vårat? Nej, vi tar nog inspiration från andra låtar och sen gör om det till vårt egna. Ja. Skulle men ska det göra så här ont eller? Jag tror han åkte på en Mad Dog. Okej, jag förstår. Är det här Mad Dog? Nej, det är det värsta. Okay. Det är bara förvärre. Känner du för att flytta tillbaka till Västervik nu och bara liksom plugga igen? Ja, flytta tillbaka till mamma. Ja, du har haft riktigt otur i nu. Du har bara varit på höga, va? Ja. Nu ska jag se, nu kan du ju få en riktigt jäkel igen. Anton, du kan... Jag vill inte ha det. Nej, det är det som är ljusningen här. Men den där som är fortfarande lite blöt, den ser ju, fuck, den får jag. Den får du. Den får du, vad trevligt. Kan inte jag ta den? Nej, den är ju... Jag kan inte ta den. Alltså, om du själv kan med så kan du ta den. Skäms du inte att ta den? Eller jag skäms, jag plågas nu, det vill jag inte göra. Skål, boys. Skål. Skål. Oh, fy fan. Jag tror att han var en Mad Dog där. Kramat. På dig? Eller han? Ah, okej. Men jag var ganska lugn, ja. Ja, vad bra. Era låtar handlar mycket om party, liksom. Är det det som ni tänkt från början, att det här ska vara festmusik? Ja, förr festade vi själva jävligt mycket. Ja. Men nu har det blivit, nu har festat för mycket, så det... Det går typ inte längre. Nej. Men... Jo, vi festar inte längre. Nej, det var frågan. Frågan var så här att era låtar handlar mycket om fest. Ja. Liksom, det är det som är tanken, att man ska festa till era låtar. Ja. Ja, på våra gigs är det ganska, då är det fest. Då är det fest. Det är stökigt liksom. Men ni festar inte längre på giget själva? Jo, det blir att man tar några pils liksom, men det är inte så att man... Måttig mängd. Alltså. Sen om det är något så här, nu. Förr var det ju så här typ. Alkohol istället. Nu kommer det. Ja. Akta ögonen. Nu blir jag lite som en pungrotte. Ser lite gråttare ut. Men hur många gig gör ni? Alltså generellt på typ en månad. Är det olika eller liksom? Väldigt olika. Sommaren är det mer. Vi snittar ungefär en vecka kanske samma året runt. Okay. Du är lite stark. Ja, nu är det. Vill du ha mink eller? Den har krypt under en tunga på mig. Okay. Jag måste pausa. Alltså. Nej. Ja. När ni startade upp det här, visste ni om från början då att det här kommer bli, kände ni så här, det här kommer slå? Hade ni känt så här, fan det här är, jag sitter, kämpar bara, eller kände ni mer? Vi slog typ innan man hade tänkt på det. Alltså, så fort. Ja, man satt ju där och drömde om att det skulle slå. Ja. Och sen hade man ju feeling. Vi gjorde melodin till UFO på julafton. Och då så kände jag då så här, jag la in den i så här. Musikfestival, musikvideo, är det bra. Men ni har ju fortfarande, alltså, det kanske var lätt att tänka då när UFO kom, att okej, det här är en one hit wonder. Men ni har ju liksom följt upp med bra hits efter som flyger också av sig själva liksom. Alla har typ varit klara när den ena låten släpps här, som när vi släppte UFO så var typ Shotsen Scotts klar. Okej, så bara pumpade ut. Ja, exakt. Men hur många år? Ett sista helvetes gap kvar. Nu får du, jag gjorde det med flit för dig. Den går om, den går till mig. Nu får du den. Nej. Jag kommer. Då tar vi sista skålen. Sista skålen, skål. Åker vi igen. Fan, den måste ha en illa. Ni släpper tre nya låtar nu. Får vi veta vad de heter eller hemligt? Det får du nog veta. Jag tänkte säga det hemligt. Take This Ride först, sen Nice To Meet You och sen Never Going Home. Låter inte så partyaktiga? Det är tre olika... Sista kan du ge fan på. Dörrpark kan jag säga än alltså. Men så här, det är tre olika låtar med tre olika stilar. Det är ju så att ni har ju redan varit så smygtallat på den här lilla rackaren här borta. Mm.
Så har vi ett avslutningskoncept här och där vi lägger ett val här. För innan fick ni inte välja, det var bara liksom ödet som beslutade här. Så nu kommer vi köra en antingen eller ganska snabbt. Och då får ni välja om vi ska köra den med eller utan den här. Nej. Ett chips var. Ja. Eller räcker det? Men vänta, hur stark var den som var den här starkaste? En halv miljon Scoville. Och det där är en miljon? En miljon. Så, detta, så den här är dubbelt chips, så stark? Precis, så det här chipset behöver ni inte ta om ni inte vill. Vill ni ta ett chips med en sån här på, så tar vi också det. Jag tar ett. Du tar ett. Jag gör nog. Jo, men gör det. Kom igen. Ni får doppa själva. Ja, jag kan ta en. Och så får ni lägga på alla fyra som ni väljer. Oj. Får du slicka upp här på kanten? Men ta tre droppar var då. Där har du. Ta tre på varje. Man vet att den är lurig för att den är helt svart den här. Ja. Jämfört med de andra som är typ kök. Ja, du snodde det. Då tar jag det. Vilken vill du ha? Jaha, men då... Ta vilken du vill. Nej. Då säger vi väl skål och välkomna då. Ja. Skål. Skål och välkomna. Skål och välkomna. Ja, det är lurig. Uff. Ja, det är lurig. Ja, det är lurig. Han är satt sig på sidan av tungan. Ja, det kommer nu. Okay. Nu börjar vi jobba. Ja. Fem snabba. Västervik eller Stockholm? Stockholm. Västervik. Okay. Alvedon eller återställare? Alvedon. Återställare. Och dyka upp i örat. Spela på Ultra eller spela på Tomorrowland? Ultra. Ultra. Nej, Tomorrowland. Hemmakväll eller utekväll? Hemmakväll. Hemmakväll. Okej. Okay. Shots eller skott? Ah! Skott. Skott. Det känns som att ni har bara liksom växt upp från det här dricktiden. Det har blivit mycket sånt. Men hur många liksom dagar i veckan festade man förut då? Sju. Ja, det fattar jag. Men det kunde vara ganska mycket. Det kunde vara vardagar och sånt där. Alltså när man kom hem från gig var det också. Fan, det var ni som spy alltså. Ja, vi var färdiga där. Nu ska vi säga att vi promenerar runt i rummet här. Det är typ inte starkt, det är bara hög puls. Vad tyckte du denna var? Vilken tyckte du var värst av alla de här? Den här går man upp i öronen. Kan man få en till mjölk? Måste ha glas. Jag kan inte dricka mer fan. Tack. Jag kommer aldrig mer göra något sådär. Det är som kroppen går in i försvarsläge lite. Ja. Jag är så mätt också. Jag får inte ner min mjölk. Hur går det med er då? Lugnt. Det var starkt. Ja. Jag tar en promenad. Ja. Ja, vi kan säga så här. Vi säger så här så länge att vill ni följa Vigeland så hittar ni dem på YouTube, på Spotify, på Instagram och nu då på Summerburst både Stockholm och Göteborg, va? Mm. Och missa då inte den nya EP:n som släpps här om ett par dagar. När släpps den? Fredag. Så säger vi hejdå så länge. Gör vi. Hej.